som i lera formade jag orden, och rent var hjärtat som de kom ut. Och lilla bäcken mot älven rinner, och älven rinner mot stora hav, och aldrig någonsin mer man finner var lilla bäcken blev av. Och jag blev man med hatt och ställa tunga, jag lärde tygla av lämplighet och sen, och lärde le när marken tycktes gunga av tyngd från fiender som hög oss ner. Jag ser på världen genom dödas blickar, med andras oro köper jag min frid, och nedåt slår jag när jag uppåt snickar och snarkar dest med själens nöd bredvid. Och lilla bäcken mot älven rinner, och älven rinner mot stora hav, och aldrig någonsin mer man finner var lilla bäcken blev av. Jag samlar tid som musen samlar skulor, till livets byggnad samlar jag på år. Ty allting stort och starkt är byggt av smulor, och sanningen av ångrad lögn består. I munnens varv jag känner orden klinga, som återskall av allt som sagts förut. Min tro är klen och klokenskapen ringa, och allt är början, mitt upp i och slut. Och lilla bäcken mot älven rinner, och älven rinner mot stora hav, och aldrig någonsin mer man finner var lilla bäcken blev av. Kalle där i barndomen, så blev ju Allan Edwall livet igenom en läsande människa, men också en skrivande människa. Han har själv sagt att när han inte tyckte att han hade så intressanta och roliga roller på teatern, då hade han behov av att skriva, så då skrev han. Och det där var tydligen ganska ofta, för att han skrev ju mycket. Han skrev romaner, och han skrev pjäser, och han skrev manus till film, till filmer, han skrev manus till tv-serie. Han skrev också en revy tillsammans med kollegan Björn Gustafsson. Det här var någon gång på 60-talet, och de funderade mycket på vad de skulle kalla den där revyn. De hade olika förslag, och ett förslag det var Glänsande Allan Fagerström. Det kan man tycka var ett väldigt konstigt namn för en revy. Men det var så att Aftonbladets teaterrecensent på den tiden, han hette just Allan Fagerström. Och då såg det ju bra ut i annonsen om han tyckte det var glänsande. Men det blev inte det namnet. De bestämde sig istället för att kalla revyn för Utsålt. Det såg också bra ut i annonsen. Men så kom ju visorna så småningom. Och man kan väl säga att precis som med de roller som Allan gjorde på teater och på film, så var det med visen att han satte sin personliga prägel på det i allra högsta grad. Och det finns även något som återkommer i visorna, precis som i rollerna också, i de karaktärer han gjorde, så finns det mycket medkänsla med den lilla människan, den utsatta människan. En personlig prägel kan man säga om nästa visa, för den är en kort sammanfattning av hela livet i 4 korta verser. Så här kan man också skriva en visa. Tumme totteri och snicke potter var hjärtenuberi och pommeri. Snälleri när livet ribben faller av, morer av och stor och starke far. Och i himlen sitter fader vår, liksom förr på Elysiums fält. Och på jorden människorna går, en av fett man dör och sju av svett.
Sluta lekeri och växa upp bra, hålla käfter och klokeri. Vuxen livet bli och inse fakter av lekeri och giftas vuxer av. Och i himlen sitter föder vår liksom för på en museumsfält. Och på jorden människorna går, ända fett man dör och sjuva svett. Tjäna pengar bli och överlever bra, stå på fast på egen grund ri. Fostra barnen och veta uteri, och så kan du anses färdig var. Och i himlen sitter fader vår, liksom förr på en museumsfält. Och på jorden människorna går, ända fett man dör och sjuva svett. Folkpensionen rik och stilla sitter av, lägga av och eftertänkeri. Bjudit till och gjort sitt allra bästa av, glad och nöjd och tack för allt rik. Och i himlen sitter fader vår, liksom förr på en museumsfält. Och på jorden människorna går, ända fett man dör och sjura. Och i himlen sitter fader vår, liksom förr på en museumsfält. Och på jorden människorna går, ända fett man dör och sjura svett. Då reser Allan Edwall runt i Norrlands inland och spelar in sin. Det är han spelar flottare. Det är Jan Troell som håller på att göra en filmatisering av Eddie Jonssons roman Här håller ditt liv. Är någon som har sett den? Ja, det var ett helt liv. Jag kommer ihåg att jag såg den första gången någon gång på 80-talet. Och sen tänkte jag inför den här föreställningen att jag skulle se om den igen. Så det gjorde jag. Och den var riktigt mycket så där som svensk film var förr. Så när jag var liten, tidigt 80, då gick det alltid såna här matinéer på söndagarna med gamla svartvita filmer. Och det finns några fantastiska scener i den här att allting får ta sin tid. Det går rent otroligt långsamt framåt. Och det finns en sån här jättefin scen mellan Allan Edwall och, vad heter han? Eddie Axberg. Var en ung lovande skådespelare. Och de sitter vid någon lägereld och Allan sitter självklart med den här stora påklistrade mustaschen och surplar på en kaffekopp som han gjorde i 99% av alla filmer han spelar in. Och då sitter de och frågar Allan Edwall, Eddie Axberg, vad gör din far? Så tyst i 10 sekunder så svarar Eddie Axberg, han är arbetare. Säger Allan Edwall. Är han i livet? Sen är det tyst i 20 sekunder till och sen svarar Eddie Axberg. Nej, han är död. Sådana underbara dialoger i hela filmen. Men det är en väldigt fin film i alla fall. Och under den här filmatiseringen av den här filmen så gick Allan runt och gnolade som man ofta gjorde. Och gnolade ihop nästa visa som vi ska framföra. På den tiden hade den ingen text, utan det fick den senare. Och den kom att heta Jag gick mig åt kyrka. Om en olycklig man som försöker uppsöka sin präst med lite råd och vägledning. Det går så här. Jag gick mig åt kyrka när nöden var stor. Sintuliga dig när nöden var stor. För där får man lindring om bara man tror. Sintuliga dig om bara man tror. Jag alena och fattig i världen jag var. Utan kläder och mat, utan mål, utan far. Jag alena i världen jag var. Jag knackar på dörren när pastorn är hus. Sintuliga dig, där pastorn höll hus. Då öppnade en kvinna som var så fager och ljus. Sintuliga dig, så fager och ljus. Var vänlig, jag sa det att släppa mig in. Jag är hungrig och trött, men beskedlig i sin. Var så vänlig att släppa mig in. Jag minner, magen är borta, han förrättar ett dop.
Ja, prästen får slita, ty världen är hård, men jag hjälper så gärna med själarnas vård, ty världen är bister och hård. Nu hoppar jag över en vers eller två. Sing duliga dig en vers eller två, för prästfruns respekt, den bör man akta upp på. Sing duliga dig bör man akta upp på. Dock kände jag icke någon köld eller svält, och med själsfriden var det förträffligt bestämt. När jag småningom gick därifrån, så därför när nöden som värst sänder ont, sing duliga dig som värst sänder ont, och själv är full av elände och gråt. Sing duliga dig av elände och gråt, så bege dig till kyrkan med samma någon dag, när som prästen är borta på tjänsteuppdrag. Du får lindring och tröst liksom jag. Ja, du får lindring och tröst liksom jag. Tack. 1942, då Allan Edwall var 18 år gammal, då lämnade han Hissmofors och flyttade till Stockholm. Men det var inte för att bli skådespelare, den tanken kom åratal senare. Utan istället var det så att han och några jämnåriga kamrater från Hissmofors, de hade bestämt sig för att de skulle ta värvning vid flottan. Och vid flottan, där blev Allan Edwall kvar i 5 hela år. Och flera av hans vänner och kollegor, de har efteråt uttryckt sin förvåning över det här. De har tänkt att, ja men Allan Edwall i det militära, där passar ju inte han alls. Allan Josefsson, som ju blev kvar på Dramaten i mer än 50 år, han sa om sig själv, lite med glimten i ögat, så här. Ja, men jag älskar ju att byta. För det tyckte han var lite, att man behövde göra för att kunna vara kvar på Dramaten i 50 år. Men att älska att byta, det kunde man inte säga om Allan Edwall, att han gjorde. Han sa upp sig hela nio gånger från Dramaten faktiskt. Det var lite skillnad mot Allan Josefsson. Och han fick ju komma tillbaka i och för sig. Men så småningom så öppnade han ju sin egen teater där han kunde göra de pjäser han själv verkligen ville göra. Och även de roller han ville göra, och på det sätt som han själv ville. Men kanske var det så att de där 5 åren i det militära, i ungdomen, att de formade någon slags aversion hos Allan Edwall mot allt vad lydnad hette och mot en auktoritär människosyn. Men i själva verket var det i alla fall inte bara Allans vänner som inte tyckte han passade i det militära. Det tyckte även de militära myndigheterna. För deras slutomdöme om Allan Edwall blev: bör ej krigsplaceras. Ja, nu ska vi fortsätta med en av Allans riktigt socialrealistiska visor. Så det kommer en sån här för er som tycker om det. Ja, i och för sig så kommer den ju att komma här för er som inte tycker om det också, men det kan inte hjälpas, det ingår ju i programmet. Ja. Ungdomen, kärleken, plus det där som man kallar för passioner, längtande, trådande och så denna dragning till varann. Okloka, purunga, inget visste man, krassa verkligheten ensam. Urdomma, sant att du var kärlek och jag var man. Och så händer detta som så ofta händer i vårt fosterland och ut i andra länder, blott för detta faktum att du var en kvinna och så det att jag var man. Unga kroppar mötas, hetsigt blod som brinner varje ledig stund så ofta som man vinner, blott för detta faktum att du var en kvinna och så det att jag var man.
grabben rådhuset och en liten tvåa ut i hall och bergen svärmorsen, svärfärsen. Du var dum och jag var likadan. Rattkoppen, kikosta, mat och hyra och man lever jämt med rumpan i stöjen. Hur tråkigt, du blir sur och jag blir likadan. Livet är en sand som i ett inglas rinner och det dyra liv som tynar och försvinner trots det ljuva faktum att du var en kvinna och så det att jag var man. Jag blev innanför vår tvåa miste livet färgen medan solen lyser bortom halvbergen. Blott för detta faktum att du var en kvinna och så det att jag var man. Halvtackad, skärtorsdag, i en trevlig våning efter firma, fästing, klädbaken, otrogen, för att visa att man var en man. Slagsmålet, tandborsten, och en sovsäng på ett golv och sen jag kände rättshjälpen. Hemskillnad, du fick grabben du, för jag var man. Du fick möblerna och nya grammofonen samt i halva lön i underhåll för så blott för detta faktum att du var en kvinna och så det att jag var man. Jag blev dömd att leva ensam i förtreten utan liv och fotboll över ensamheten blott för detta faktum att du var en kvinna och så det att jag var man. Som man kallar för passioner passande, nödvändig, samt en liten dragning till bara uppflyttning, svärmorsa, samt en liten grabb som hon har haft från förut styrfärsa, Volkswagen, håret börjar glesna lite grann. Livet är en sand som i ett inglas rinner och det dyra liv som tynar och försvinner. Låt oss leva upp den lilla bit vi hinner. Du är kvinna, jag är man. Ska jag stämma tillbaka min sträng lite grann? Där. Ja, Allan han var ju sällan särskilt bekväm av sig som KG har varit inne på. Han gick ofta sina egna vägar i livet. Och han brydde sig om det som pågick runt honom själv och ute i samhället. Och han engagerade sig ofta för olika ändamål. Det kunde vara mot apartheid i Sydafrika eller Israel-Palestina-konflikten eller mot kärnkraften 1980 till exempel. Han lånade gärna ut sitt namn till folkrörelser och olika engagemang. Och han skrev en hel del också politiska låtar så, inte liksom sådär plakatpolitiska liksom alla Joe Hill, men på sitt eget förnuliga sätt. Han hade också en väldigt fint sätt att se på det här med gager. För många av hans kollegor de lånade ju gärna ut sig till reklam av olika slag till exempel. Det tjänade man ganska mycket pengar på. Inte alla Edwall, det vägrade han konsekvent. Men han var ju populär och han var folkkär. Och det var ju ofta till exempel att det var olika sådana här företag som ryckte jobb som ville ha honom till olika saker och uppträda för företagets räkning. Det var väl inte de roligaste jobben han kunde tänka sig, men då brukade han tänka så här att han tog så mycket betalt han bara någonsin vågade. Och sen tog han den summan och så dubblade han den. Och fick han det, då åkte han och gjorde jobbet. Det kunde vara att han höll olika monologer, han spelade sina visor eller han var bara sig själv. Så. Men det hade det fina med sig också, att när de ringde från bygdegårdsföreningen 2 veckor senare och sa att vi skulle så gärna vilja att du kom hit till Gäggträsk och spela också. Men vi har tyvärr bara 2 000 kronor.
då var Allan alltid den första att säga att jag vill inte ha en krona. Jag var på SKF för 2 veckor sedan och de pengarna räcker fortfarande. Så han hade liksom ett väldigt progressivt sätt att jämna ut det där, kan man säga. Vi tänkte vi skulle sjunga en lite mer politisk visa, får man då säga. Sådär. För ingenting, för kärleks skull, heter den här. Och du är med och körar lite, va? Jag gör det om jag får. Ja, du får. Du får. Jag repat i bilen nämligen. Väldigt trevligt. Jag har varit på turné nu en vecka faktiskt. Jag har varit på Östergötland och så har vi varit neråt Småland och sen ska vi uppåt Dalarna en släng, tänkte vi. Vi brukar kunna avgöra hur länge vi har turnerat genom lukten på våra skjortor. Så nu är det precis 5 dagar, det känner man så. Men det är fint, jag har ju skaffat en ny skjorta faktiskt av det fantastiska materialet nylon. Vilket är så praktiskt, så att när man känner att nej, nu har den här skjortan varit med ett tag, då knäpper man bara i halsen så här. Stänger man inne allting. Det är väldigt praktiskt faktiskt. Men vi ska sjunga För ingenting, för kärleks skull. Den går så här. Det finns folk på vår himla kropp, ett vänner bröst, men ingen snopp. Man säljer dem i en industri som trycker plaskor att bläddra i. Helt bara fram till med naken röd, ej dolda utan fikonlön. Och undrar du varför och på vad grund, så svarar direktör Åkerlund att för ingenting, för kärleks skull, är tidningen med arslen full. Och det är klart att tryckerit har gjort så där med flit. Nu rustar världen till tänderna med taggtråd mellan länderna. Vår jord har blivit kall fabrik och folk har blivit presumtiva liv. Men svenska vapen är från Bofors. Det är en annan sak förstås. De skapar ordning och mäklar fred och används blott för att skoja med. Och för ingenting, för kärleks skull, och skulle världen rasa kull, då är vi neutrala vi och har ej det där i. Och lag är lag och ska vara så, för lagen ska man lita på. En rättvis ordning är lagens mål, men några springer och några hål. I Schweiz går landsmän med glada flin, de lever som valutasvin. Men snattar Svensson en inlagt sin, slår polisen och lagen till. Och för ingenting, för kärleks skull, av motgång är ju världen full. Den lilla fisken fångar vi, men hajen får gå fri. För ingenting, för kärleks skull, av motgång är ju världen full. Den lilla fisken fångar vi, men hajen får gå fri. Kärleksvisa. Men innan vi sjunger den så tänkte jag berätta om en sak som egentligen inte alls har med alla nedvärd att göra, utan istället med något som hände mig när jag bodde på i den delen av Göteborg som ligger på Hisingen. Det var nämligen så här, det kan låta märkligt, men jag bjöd faktiskt en dag ut mig själv på middag på restaurang. Och jag vet inte om man får göra det egentligen, och jag kände mig också ganska tveksam, för jag hade inte varit riktigt sans på sista tiden.
Jag tyckte att jag var så tråkig att vad göra med. Men så tänkte jag, jag kan väl fråga i alla fall. Men jag svarade ju inte ja direkt. Nej, för att jag tyckte inte att jag var värd att kostas på. Jag kände mig som en dålig människa. Men så tänkte jag ändå, jag har ju bara varandra. Och så gick jag ut i alla fall. Och det blev en underbar kväll, må ni tro. Jag åt god mat, jag delade en flaska vin. Och jag var inte alls tråkig att ha att göra med. Och jag tror att det berodde på att jag kände att jag tyckte om mig. Ja, så kunde jag slappna av, vara mig själv och visa mig från min allra bästa sida. Jag minns att jag sa att jag kan väl inte vara så dålig ändå om jag nu är som bäst när jag är mig själv. Och då skrattade jag. Jag tyckte det var bra att säga. Och sen skålade jag och småpratade och jag upptäckte ju sidor hos mig själv som jag knappt visste att jag hade. Får jag lov? Sa jag plötsligt. Och det tackar jag inte nej till. Och så har jag dansat den kvällen. Hisings Travolta kallade jag mig. Och när jag var på väg hem och framåt natten, då till och med sjöng jag. Ju mer jag är tillsammans, ju gladare jag blir. Jag tyckte att jag var så rolig och charmig. Jag fick mig liksom att skratta hela tiden och jag tänkte, tänk om jag kunde vara som jämt. Och när jag sen kom hem, då ställde jag mig framför spegeln i hallen och så sa jag, tack ska jag ha. Tack ska jag ha för en fantastisk kväll. Men sen kände jag mig plötsligt lite blyg och tveksam, fast jag stod ändå kvar där framför spegeln och så sa jag att jag gillar mig. Ja, jag ville bara att jag skulle veta det. Sen gick jag av mig och jag somnade riktigt, riktigt lycklig. Jag var nästan lite förälskad. Men det var jag faktiskt. Jag vet inte om man får vara det egentligen. Men jag tyckte att jag nu äntligen kände mig redo att sjunga visor om kärlek för någon annan. Vi skrattar åt, om morgondagen är vi sorg.
Edvard, det får nog vara Paradis Oscar i Rasmus på luften, som spelades in 1980. Faktiskt på den lilla ort i Södermanland där både jag och Håke från början kommer ifrån. Dunker utanför Malmköping i Flens kommun. Någon som har varit i Dunker? Nej, jag tänkte väl. Jag frågade publiken det under 10 års turnerande. Jag har aldrig sett en hand i luften. Så litet är det i Dunker faktiskt. Det är så litet så det står välkommen till Dunker och välkommen åter på samma sida och skylten. Lägger det till. Men en sak är vi väldigt stolta över där hemma, och det är ju att just att Rasmus på luften spelades in där. Och nu vill inte jag skryta, men det råkar vara så att hade det inte varit för mig och min familj, då hade den filmen aldrig blivit så bra som den faktiskt blev. Ja, så. Nej. För det ligger nämligen till så här att i en scen när Paradis Oscar och den lilla grabben kommer gående utanför Dunker kyrka så kan man i bakgrunden visserligen ganska snabbt skymta förbi så, men ändå i bakgrunden tydligt se under ett par snabba sekunder 3 stycken vita jätter som står bundna vid kyrkporten. Och det där, det var faktiskt våra jätter. Och då? De blev väldigt imponerade. Ja, det kändes att du har småflörtar med. Men du kanske också får skryta lite, för det var nämligen så att när den här filmen spelades in så höll jag på att högtryckstvätta en husvägg. Och en högtryckstvätt för ju med god väsen, så då kom det några från det här filmteamet och undrade om inte jag kunde stänga av den där tvätten en stund medan de tog en scen i filmen. Och det där gjorde jag gärna så att det blev tyst då. Och den där tystnaden som man inte kan undgå att lägga märke till i bakgrunden på den scenen i filmen, den medverkade alltså jag tror inte, men det var en recensent som skrev om den fantastiska tystnad i bakgrunden. Hade det inte varit för tystnaden så hade det bara blivit 3 av 5. Nu blev det full på 5 av 5, tack vare tystnaden. Ja. Jo. Men när han spelade in den här filmen i alla fall, då spelar ju Allan Edwall mot den unga skådespelaren Erik Lindgren. Och han är ju 6-7 års åldern sådär när han spelar in filmen. Och när man spelar in film så är det ju mycket väntan. Och det är mycket omtagningar. Det ska riggas ljud och det ska riggas ljud. Så det går ganska långsamt framåt. Och när man är 6-7 år gammal, om det är någonting man är ruskigt dålig på, då är det ju att sitta still och vänta. Så. Och så var det också för Erik, han tappade humöret, han började liksom, hade myror i byxorna. Och då började Allan Edwall hitta på olika verser och ramser som han sjöng för Erik för att hålla humöret uppe på honom. Och några av de där ramserna, de hittade ju sen in i filmen och fick vara med när de ut och går där, så sjunger ju Allan för honom. När filmen hade premiär och när det var klart så var det en man från ett skivbolag som sa till Allan att du, de där barnramserna du har skrivit, de är ju riktigt bra. Du borde ju göra en platta med dem där. Hur många har du skrivit? Och Allan sa som det var att jag har 6-7 stycken. Ja, men det blir ju ingen skiva, sa den här mannen. 2 dagar senare så stövlar Allan Edwall in på hans skivbolagskontor och då hade han skrivit 40 stycken. Och det kommer att bli barnskivan, ramser om dem och oss. Och vi tänkte att vi skulle sjunga lite barnramser för er. Den käcke lille åttar, han skulle hunga in. Med åttar samla kottar, det var bekvämare. Du stackars barn som hugger ved, som konstig ved du kommer med. Som bor till lille åttan, som skulle hugga ved. Och den fromme lille Ansgar, han frälste Stockholms stad. Samt även några danskar, som visst om detta bad. Du stackars barn som frälser stad, nu får vi inte säga far. Som bor till lille Ansgar, som frälste Stockholms stad. Den söta lilla Saga, hon skulle natta stig. Men Saga börjar klaga, till stigan släpptes i. Du stackars barn som nattar stig, vid fisar får man vädja sig. Som bor till lilla Saga, som skulle natta stig. Och den snälla lille Algot, han ville hjälpa mor. Så Algot tog ett tallkott och matade lille. Nu blir det smisk i alla fall, din brorsa kunde blivit en tall. Som bor till lille Algot, som ville hjälpa till.
den stackars lille Moses, han gömdes i en mass. Det var en läskig process, ty vassen var ju vass. Du stackars barn som göms i vass, du borde haft en luftmadrass. Han bor till lille Moses, som gömdes i en vass. Och den heliga Birgitta, hon ville bliva från. Då fick Birgitta sitta på tåget ner. Att du ska flänga kring så där du kunde bli ett helgon här, sa mamma till Birgitta, som ville bliva från. Den snälle lille Abel blev känd i Bibeln ju, för brorsan tog en sabel och klövan mitt i bud. Du stackars barn som klövs isär, att folk ska skriva om sånt där, som bor till lille Abel, som brorsan klöv i bud. Och den virriga Pernilla, hon ville se sig om. Pernilla sig förvilla och blott till krokom kom. Du stackars barn som ser dig om, nu kom du ingenstans liksom, sa mamma till Pernilla, som ville se sig om. Den raske lille Affe, han ville vuxen bli. Så Affe kokte kaffe och hällde konjak i. Du stackars barn som stor vill bli, nu blir du fast för fylleri. Som bor till lille Affe, som ville vuxen bli. Som ville vuxen bli, som ville vuxen bli. Ja, finurliga ramsor var det ju, men jag vet inte hur barnvänliga de var egentligen. Han hade aldrig fått släppa den där skivan idag, alltså, jag tror inte. Allan Edwall som musiker, det var ett kapitel för sig. De flesta som håller på med musik och skriver låtar och sådär, de har ju ändå något slags hum om sånt där som noter och tonarter och takter och sådana där saker. Det hade inte Allan Edwall. Och han spelade heller inget instrument själv faktiskt. Så alla de här fantastiska visorna satt han och gnolade ihop, som han sa själv, i huvudet och så text och musik och satt och skrev och sådär. Och han hade också ett specialknep för att komma ihåg det han hade gjort. Han var inte sådär väldigt tekniskt lagd vad gäller inspelningsutrustning och sådär. Nej, han brukade istället ringa någon kollega som han spelade med. Och det kunde vara mitt i natten när han hade liksom haft inspiration och skrivit något, så kunde han ringa till någon. Björn Ståby till exempel, fiolspelmannen uppe i Hälsingland, som kunde få ett telefonsamtal 3 på natten av en glad Allan Edwall som sa: nu springer du hämta papper och penna här, för nu har jag en ny låt på gång. Och så satt Allan och hummade låten i telefonen i Stockholm, och satt Björn och skrev så pennan glömde där uppe noterna, så att den fanns kvar. Och sen sågs de i studion och hon spelade in, ofta med lysande resultat. Och Allan han brukar uttrycka det så att det där med att spela musik, det låter jag utbildat folk sköta. Själv står jag lite på sidan av och trallar i mikrofonen. Ja. En skönt anspråkslös inställning, kan jag tycka. Hans musik är också, sticker ju ut lite, får man säga. Den är ju till många delar ganska mycket präglad av folkmusiken, och särskilt folkmusiken uppifrån norra delarna av landet. Det är mycket valser såklart, och sen är det också mycket polsker och en hel del sådana riktigt köttiga, tunga, härliga mollpolsker. Och vi tänkte vi skulle ta en sån förhoppning, heter den här. Det mesta blir väl inte som man tänkt sig, och ingen annan kan man skylla på. Baken har man bakåt fast man vänt sig, och knappast blir det något bättre. Och läser man om sådant som står skrivet om människor som handlar fint och stort, då verkar livet helt i spill och givet och knappt.
ungarna är bäst när de är små. Och kärleken är ljuvlig men den knappas, sen blir den knappast något bättre. Ett löfte är väl bäst men det är löfte. Och annat blir det när det fria sin. Då har du glömt det mesta som en löfte. Och knappast blir det något bättre. Men när jag lämnar in en vacker dag, då ska jag leva på tvären. Adjöss med kortspel och systembolag som bryter ner karaktären. Och ungkar ska jag också då förbli, som ensam själv vill jag vandra. Men gumman springer runt och ligger i och håller ordning på andra. Vi minns väl ändå allra mest Allan Edwall, inte för musiken utan för hans roller han gjorde, som hur han var som skådespelare. Han gjorde många oförglömliga roller. Om vi minns honom till exempel som Karlsson i Hemsöborna, kanske en del av oss som gör, då är det inte det så konstigt heller, för att idag räknar man ju tittarsiffror i olika tv-program och kanaler. Men det finns ju ingen som kommer i närheten av de tittarsiffrorna som Hemsöborna hade. Då det bara fanns en kanal förstås, så det var inte så konstigt. Men kanske 80% av svenska folket såg Hemsöborna. Så Allan blev ju väldigt känd väldigt fort efter det här. Och sen blev han ju Emils pappa med hela svenska folket och blev ännu mer känd. Han har beklagat sig för sina vänner och sagt att han trivdes aldrig med det här kändisskapet. Han var inte bekväm med det. Och han råkade ut för saker. Vid ett tillfälle så satt han på en restaurang och åt biff och läste Aftonbladet. Och när han tittade upp från tidningen, då var plötsligt biffen borta. Och han kunde inte begripa vart han hade dragit iväg. Men så såg han att det stod en liten pojke bredvid bordet med händerna bakom ryggen och såg väldigt förväntansfull ut. Då hade han tagit biffen. Nu väntade han sig att Allan skulle säga kanske förglömmade unge. Och vid ett tillfälle gick han förbi en förskola och då var det en hel förskoleklass som skrek Emil efter honom. Och han beklagade sig återigen för sina vänner och sa att ja, men jag vill ju inte bli ihågkommen för den elaka pappa. Men han gjorde ju ett antal karaktärer i de filmer som gjordes på grund av Astrid Lindgrens böcker. Och det var särskilt en karaktär där som var hans favorit. Och jag tänkte att ni skulle få gissa vilken det är. Men innan ni gör det så kan jag bara nämna att vi har faktiskt med oss, om ni gissar rätt, så kan ni vinna någonting. Vi har fina vinster med oss nämligen idag. Har vi det? Ja. Lukas vet inte om det, men om man gissar rätt så kan man vinna en trubadur som dyker upp klockan 6 på morgonen varje dag en hel vecka. Spelar och sjunger. Det är Lukas, han är så fint på morgonen. Men då måste... Ja, nej det var det faktiskt inte. Ja, tyvärr. Det var ingen som visade rätt, så jag går vidare nu. Jo, jag hörde precis det. Jag hörde skallet här. Vem var det som sa det? Ja, men det var fler. Det var flera stycken, Lukas. Det blir flera. Det är en jävligt tuff vecka det här. Alltså. Ja, men skallet här var det. Det är alldeles riktigt. Allan har själv sagt att han var så förtjust i skallepär, därför att skallepär han var ju gammal och skröplig och väldigt krokig i ryggen. Han gick nästan dubbelvikt. Så Allan sa att han såg på världen som från knähöjd, från ett barns perspektiv. Kanske också tack vare sin skröplighet så kunde han ju faktiskt också säga saker till rövarhövdingen som ingen av de andra rövarna vågade säga. Så han kunde, Skallepär kunde och han kritiserade makten, han både kunde och gjorde det faktiskt. Och det tycker jag alla om. Men nu ska vi fortsätta med föreställningens kortaste visa. Det är en höstvisa. Passar bra. Sakta bak in i sin tysta skog. Det faller droppar från mitt tak. Där ute regnar.
som döden brukar liknas vid, men höst så heter det. Nu slår vi ner och hugger av vad nyss i blomma stod. Nu tar vi mera än vi gav och proppar full vår bord. Och kråkan flög i sakta bak in i sin tysta skog. Det faller droppar från mitt tak, där ute regnar nog. Svappa golv på ett kontor, liten flitig svettig tant, tjäna liten slant. Kalla händer, stela knä, söker vård i Stockholms län och trippar själv på sjukan in och trillar snart av din. Ja, det är både synd och skam hur livet undrar fram över små svaga. Framstår in i ljus, men kan slöa som man vill och även supa till. Ja, det är både synd och skam hur livet undrar fram över små svaga blommor att beklaga. Och syster min är denna tös, fyra barn och arbetslös, inte längre ung och vild, 40 bast och skild, ganska prisig av sig nu. Denna före detta fru, skönhet, lycka, älskots hopp, har givit hopp. Ja, det är både synd och skam hur livet undrar fram över små svaga, de är att beklaga. Och den som ser så jävlig ut är min äldre brorsa Knut, klagar alltid när vi syns på sin benprotes. Verkar slut med brorsa Knut, tycker mer och mer sup ut. Det var mycket mera krut ut i Knut förut. Ja, det är både synd och skam hur livet undrar fram över små svaga, de är att beklaga. Men titta nu på lilla jag, skillnad så som och dag. Blanka skor och ledig stil och 10 meter bil. Röra pulver helt diskret i små prydliga paket, vilka sägs i hemlighet gör mig glad och fet. Ja, det är både synd och skam hur livet undrar fram över små svaga blommor att beklaga. Nu är det så att vi har kommit fram till aftonens höjdpunkt i programmet och här på teater. Det kommer fler grupper efter oss, det vore förmätet att säga. Men det är vårat program. Vårat program, just det. För det är nämligen så att vi har hit till Ljungby tagit med oss en hemlig gästartist. Är ni nyfikna? Ja. Vill ni träffa gästartisten? Ja. Då ska vi se om han kommer att komma in här. Vi är väldigt stolta. Nu löser solen sitt blonda hår. Man konstaterar, nu är det vår. Och björken savar och spricker ut som den har gjort varje vår förut.
Nu kan man älska och älska bli under en himmel med fåglar i. Vi ber till solen, gå inte ner förrän du har lyst på oss lite mer. Nu har man orsak och goda skäl att för sin kärlek få dö ihjäl. Små kusar badar i trädens av och rykten natt blir det aldrig av. Man tar varannan när vartar sin. Tar du en annan så tar jag min. Nu kan man älska och älska bli under en himmel med fåglar i. Tyckte du om gestaltisten? Ja. Det känns ju väldigt fint, tycker jag, att åtminstone en gång i livet har fått kompa han Eva. Vi har kommit fram till sista visan för idag. Så ett stort tack för att ni kom hit och lyssnade på oss. Ni har varit en fantastiskt fin publik att spela för. Det säger vi för sig varenda kväll var vi spelar. Men ikväll så menar vi det. Det är en jävla skillnad faktiskt. Det säger vi också varje kväll. Efter konserten så säljer vi lite skivor där bakom. Det skulle vara någon som är intresserad. Vi har varken gjort någon skiva med Allan Edwalls musik. Och vi har heller inte gjort någon skiva tillsammans. Så, men vi har lite annat smått och gott om någon är intresserad. Jaha, hur ska vi runda av det här nu? Ja, det är ju så här, vi har diskuterat om vilken låt vi ska sluta med. Men... och jag vill ju gärna att vi ska sluta med en glad, hurtig visa, men det vill inte Lukas. Utan han vill att vi ska sjunga en sentimental låt om olycklig kärlek. Vi är ändå svenskar. Ja, precis. Och Lukas har ju en väldig förmåga att få sin vilja igenom. Så att det blir en visa om olycklig kärlek. Men för att vi ska komma i rätt stämning så kommer Lukas allra först att börja med att vissla. Just det blir fint. Det är så himla skönt att du inte bygger upp någonting. Nej, det skulle aldrig falla med under det. Jag kanske också kan nämna att Lukas har 3 år i rad vunnit Svenska Visselsällskapets guldmedalj och fått motvara en fördjupt nedgök ur Lars Berghagens hand. Men jag ska inte bygga upp den förväntan utan vissla. Då den man var gift med så synd.
beslut lägga av vårat helga förbund. Man vill lämna bland livlösa ting som hör till den gemensamma ekonomi. Små dyrbara minnen för den som är kvar i en vittrande älskogsruin. Oj, vad helt sned han är, vad nere man är i min bitterhetsbur. Är jag nere och sur, och har livet någon mening? Det spörjer jag mig utan sällskap av dig på min stig. Jag älskar dig. Det har nu gått nästan 4 månader som du lämnade mig. Och jag har försökt trösta mig så gott det går med materiella grejer. För vad kan en människa ta sig till i sorgens ögonblick annat än den världsliga flyktmekanismen? I min bitterhet vill jag liksom sabba allt som påminner om dig. Förlåt mig, älskade. Allt som var heligt för oss, det vill jag liksom paja. Kan du förlåta mig? Mässan, den tog kronofogden. Och innan dess rök mattorna i hallen. Och i avelsrummet också. Den Lindström-tavla. Ja, men den fick jag bara 4 tomter för. Fast du hade ju gett 5 och 3. Ja, men det minns jag ju. Men så där är det. Så där är det när man är desperat. Man gör taskiga affärer och älskar det. Ja, men till och med pekineserna gjorde jag mig av. Ja, men för det gick liksom inte att ha dem kvar nära sig med deras blickar som liksom frågade: var är matte? Var är matte? Var är matte? Jag fick ändå 2 och 7 för Hassan. 3 hjärt för Lovelace, så det var inte så illa ändå. Och om du undrar över närtspetsarna, var de är, så hänger de på stampen på Storgatan, käraste. Jag lånade 9 och 7 styck för dem och åkte jorden runt cruising för att glömma dig. Och vad gör man inte? Älskade, alltså var du, Märsan, närtspetsan och allt det andra, det vill jag liksom utplåna. Men nu har jag gått till botten, käraste. Och nu är det inte bara bankkontot som är tomt, utan även bitterhetens kalk är tömt, som man säger. Och här står jag nu, pank, utan ett jävla räls, och med den här skakiga folkan. Men beredd att börja om på ny kula tillsammans med dig, käraste. För det är ju så att med eller utan Märsa så måste livet gå vidare. Och hjärtats kammare, där längst in i de djupaste skrymslena brinner kärlekens låga, precis som förut. Allt det svarta är borta och glömt. Det skymtar en gryning där natten tar slut. Hoppets ljus är blott tillfälligt gömt. Kom tillbaks! Ra-ra-raj, ra-ra-raj-raj, ra. Det blir så tagligt. Ja.
Jag tror att vi måste ta en öl efter det här. Tror du på en terrassas uteservering där? Ja, det kan vi göra. Hur länge håller de på med det? De har hem en gång. Jag har ingen aning faktiskt. Men jag tror att den slutar med kvart. Måste vi skynda oss? Ska vi skita där och gå dit? Ja, det gör vi. Ja, det gör vi. Nu skiter vi där. Tack för oss. Som har skött ljudet. Ja. Och det, jag kan bara säga, det blir en jämtländsk vaktvisa. Söt och god som bytta, du är ett sommar.